Hej, jag heter Agnes. I den här serien kommer ni få följa mig under hela min graviditet. Hej alla härliga gravida tjejer och ni som inte är gravida också såklart. Jag har förstått att det är ganska många där ute som kollar in gravid vecka för vecka fast ni inte är gravida. Och det är ju sjukt härligt och jag blir så otroligt glad för all positiv respons som ni ger mig. Vecka 24 är det nu och jag måste säga att det kommer och går liksom... väldigt mycket för mig nu att ena stunden så är jag superpigg och så här känner att jag har massa energi och orkar saker till att i stort sett känna att det är någon som typ slår mig med en stekpanna. Då jag blir liksom tvärtom väldigt väldigt trött, ganska så liksom, jag vill inte säga deprimerad, men lite så här låg. Så att det är så här mycket känslor runt i huvudet och överhuvudtaget. Och mycket har nog att göra med att jag börjar fundera väldigt mycket på tvåbarnslivet som mamma och familj. Ja, liksom mycket så här vad det innebär och jag får ofta höra att det är väldigt, väldigt jobbigt att ha två barn om man jämför med ett barn. Så att jag skulle vilja höra med er som har fler än ett barn, hur var när ni fick bebis nummer två? Att ni verkligen berättar bra och dåliga saker med det. Jag kan ta det, känner jag verkligen. Ju mer jag har i bagaget när lilla Eddie kommer, desto bättre. Så att skönmåla liksom ingenting för mig, utan säg som det är istället. Så att alla härliga liksom stories om två barns familjelivet vill jag jättegärna höra från er. Jag tänkte en sjuk grej som jag funderade på. Det var ju typ hur lång bebisen är nu. Och då är den i vecka 24, snart i vecka 25, ungefär 30 cm. Och då hittade jag en docka i min dotters rum som är typ 30 cm. Så det betyder alltså att... jag måste ställa mig upp så att ni ser. Att jag har typ... ja, men jag har typ en sån här i magen. Så. Och så fort man liksom börjar kolla... förlåt, jag är inte så smidig. Men så fort man börjar kolla med en sak, alltså med en docka och verkligen så här, ja, men det här har jag i magen, så blir det så otroligt jättekonstigt tycker jag. Och samtidigt väldigt, väldigt liksom fascinerande. Dels att den överhuvudtaget får plats där inne. Det känns ju som det redan nu är väldigt, väldigt trångt. Och då ska den ändå dubbla sin vikt, eller tredubbla sin vikt. Nu väger den runt 600 gram enligt de här graviditetsapparna. Och sen så ska den ju bli runt 50-51, kanske lite längre. Klarar att vara 51, så vi säger 21 cm till då. Och sen lägga på sig massa fett och sådär och hull. Och redan nu tycker jag att det känns sådär när han rör sig att det är väldigt, väldigt trångt där inne. Så att det är knasigt liksom när man verkligen börjar tänka på det. Jo, jag tänker på det här som är så himla självklart för oss tjejer. Och det är ju rakningen av vissa delar på kroppen. I alla fall för mig. Det är helt omöjligt att raka Fiffi, snippan, musen. Jag vet inte vad ni kallar den för. Ja, men det är för mig helt omöjligt. Jag ser inte den längre i duschen.
Enda sättet för mig att överhuvudtaget hålla den liksom i schack utan att det blir liksom crazy där nere, det är att ställa en spegel på handfatet, ta rakhyven och typ, ja men försöka pricka in. Så att jag, ja det där är ju jätteroligt när det sker tycker jag, för att det känns så otroligt komiskt hela situationen när man står i duschen och ska så här. Allt annat är fortfarande liksom, jag når mina fötter, jag kan måla mina tånaglar och raka benen och sådär, men just den andra håriga delen man har, som jag liksom ändå tycker sådär, för mig alltid varit självklart att man också så här ansar från hår. Det börjar bli sjukt svårt. Så att jag var så här till min man häromdagen, jag var så här, du, det kanske blir så att du snart, och han var bara så här, nej jag tror inte det. Och jag sa, men jag kan inte åka in på BB och typ ha ett djur där nere. Det är klart att jag kan. Det är ju inte hela världen, men jag vet inte. Jag vill väl känna mig fin så länge det går och sådär. Så att jag tycker att det är viktigt. Ja, men nästa gång vi ses så har jag varit i Berlin. Kanske jag har shoppat något fint till mig själv eller till Eddie. Så frågor, sweeties. Ja, vi ses då. Puss och kram.